Hej och välkomna till en ny video. Glöm inte läka upp den när det är idag så åvart. Och när jag baptized, jag vet inte hur man uttalar, har kommit till PS4. Jag har aldrig kört han, jag har aldrig varit inne. Han är rätt cool, jag har aldrig sett hans skin. Jag vet att han har en burst och typ han kan hila hans vänner. Men det var klot. Okej, här är han. Okej. Han ser rätt cool ut. Nej, vi börjar inte med skins. Come at me. Hi. Bom bom. Nej. Cool one. Oj, vad du skrattar. Den här är cool. Den var cool. Och nu ser där. Victory pose. On alert. Jag tänker den här är rätt cool faktiskt. Say cheese. Do you want a thank you, Baptiste. Oh, det är så tråkigt med voice lines. Är det något cool på strings? Här heter barn. Okej. Highland, det är intro. Random, Platt. Oj, vilket skott. Det var rätt lite coolt. Fire. Så hur ser den ut i guldvapen? Oh, den var rätt snygg faktiskt. Ja. Okej, nu. Skins. Blå. Grön. Röd. Camouflage. Oh! Camouflage. Ser inte vad det står där. Är den en robot nu? Desert Ops. Det här var snyggt. Det här var riktigt snyggt. Space up. Oh! Det är så här rutt. Nu blir jag en lönnmördare här också. En pirat. Pirate. Ett svärd. Okej, det var allt. Får se. Där står han. Är det New Limits eller? Ja, jag kör New Limits. Vi ses. Så där, det är King's Row. Första matchen. Okej. Där är han. Oh! Han ser rätt cool ut. Bara för... någon launcher. Heal. Exo-boost. Ja, vi får testa oss fram. Okej. Okay. Coolt sikte. Vilken burst. Här är healing-bollen. Hade man den? Okej. Okay. Sorry. Okej, vad är det här? How about a little extra heal? Okej, vad var det? Oj, jag kunde hoppa. Hoppa högt. Jag hade spelat Overwatch på jättelänge. Sist tror jag det var när Ash kom. Eller någon. Kom igen, jag vill ha min första kill. Jag har ju träffat. Titta. Kom igen. Ja, min första kill. Min första kill. Ja, fick den. Aj.
Min andra kill är en fake down. Han är fett bra. Kom on. Ja, man. Kom igen. Okej, de ser mig inte. Oh shit. Let them up. Let them up. Här är han. Nej, botten tog mig. Be attitude positive. No. Skit. Oj, skarpa, vänta. Måste. Okej. Lite tråkigt. No. Men alltså, sen får en liv. Det är det som är jobbigt. Oj, vad bra du var. Kämpa dig jag. Nej, spawn. Eller? Nej, det är inte vårt spawn. Overwatch-loggan. Aj! Okej. Det är Tracer. Jag sköt igenom. Kolla. Och den får asmycket. Varför får de så mycket heal? Varför måste de få heal? Det är för OP. En bassare på en payload. Jag kan... Åh, just det, man kan göra så. Det kunde man... Jo, det kunde man. Är det bara mina vänner? Let them out! Let them out! Men... Tackar. Haha! Jag bakar hon är död. Ah! Jag försökte hålla payloaden. Det är så länge i alla fall. Ah! Massa! Nej! Varför? De är svår med när de inte kan sikta. Och vad var han la ut? Han la ut någonting. Nej, jag la ut all den kulden. Got it. I'm keeping attitude positive. Let them up. Nej. Hur går det för dem? Ja. En som med AFK. Kan jag respawna eller? Tackar! Det tog fett lång tid att respawna. Du stod där. Okej, vi kör en till match. Nu ska vi vinna, nu ska vi vinna, nu måste vi vinna. Spela lite. Här bor jag, Diva. Ha, pjom, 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 pjom. Och jag går aldrig där. Det är dödsstegen. Nu vet ju man. Så, oj! Mm.
Jag healar. Healar. Ja, han försöker överleva. Jag fick heal. Försöker döda en Genji. Han är spektrig. Här fick han. Sådär, ja. Nej, precis! När jag bygger den. Kom igen, friend. Oh my god. Precis. Men alltså, jag vet inte vad den där skulden gör. Gör den så den kan bli med på fienderna eller? Double kill. Nej, jag dog. Men jag fick double kill och sen en till. Kom igen. Bra grabbar. Nej, fienden. Dåligt fienden. Bra Genji, att du dog. Det är jag tacksam för. Hej, Diva. Hej, 1-0. System check initiated. Börjar bli bättre man. Jag vet att jag tacklar och sånt. Hur mycket har jag? Healing av silver, damage, bronze, kills, silver. Oh. Det är bra för att vara andra matchen. Tycker jag. Tjena Fara. Och nu ska vi vinna. Mm.
Gilla. Let them up. Bra! Aj. Nej, jag dog för att heala de andra. Hoppas att ni dör den. Ja. Someone's looking out for me. En två. En fyra. Hallå, Riva. Nu dör jag. Skit. Jag måste också vara där. Maintain that positive attitude. Jag måste hjälpa till. Nej, det är nästan två dagar. De är där. Åh, vad som måste de vara så många. Alltså jag kunde inte hoppa för när jag hoppade upp på räcket då försvann jag ner. Åh, nu har jag köpt en trubbel. Hur har vi redan 44? Den var ju på 40. Let them up. Meh. Maintain that positive attitude. How about a little extra? Oh, we come in there. Let them up. What? Nerf this. Måste ni förlora två matcher. Nu ska vi vinna. Kan du sjunga i den här? Okej. De måste gå fort. Ja, de är egentligen fyra. Jag hinner inte. Och så kommer en spärre också. Där är det här är helt kört. Där får vi börja. Haha, breaking ball. Nu ska du. Yes. Nej. Gilla.
Där är du. Bort. Bra där. 18. Hur många Wrecking Balls har de? Eller är det samma? Det är samma skin. Eller kan... Ska vi inte kunna sikta in? Kanske inte, jag kommer inte ihåg. Det var så länge sedan jag körde. Hallå, du är fisk. Fast du är king. Nej, vart drog du? Fast jag... Nej, jag menar du finns två så låg. Nej! Det var ju rätt när han fick på mig. Hjälp. Jag var tur. För det var fett många. Kom igen, vi ska vinna. Wow. Kom igen. Nej. Wow. Victory. Wow. Vi vann. Vad har jag? Jag vann. Vi vann. Jag är andra gamer. Bra. Men det var, vad heter det? Backside, eller vad den heter. Men hej då. Tack för att ni tittade.